Jag har inte satt igång filmen så jag håller på att zooma. Vänta januari. Profeten Frid. Och då säger han bara, men ni vet ju inte hur förlåt över någonsin. Det är fint. Jobb annars. Ja. Men Spröt, han är råtta. Han är råtta mellan 1 och råtta. Ja, därför är det... Ja, jag var ju på det alldeles nyss, men jag var för trött för att fatta det förut. Jag sa det tidigare idag. Hålla på. Jag tror det var ungdomar för många. Det insåg jag att det inte var Seniorklassen i stort. Oj, poäng. Det var snyggt. Men höll dörren. Under patrullen. Om det är någon som hämtar det. Ja, men du ska tävla. Jag ska tävla också. Jag ska åka till Norge. Men då tycker inte jag att du ska vara uppe typ såhär 2-3 på natten dagen innan. Kolla på dubbelpatrullen typ på fredag. Kör Sean Schultz, Skabrowski-stuk. Ja, men det är ju så. Nej, jag klarar inte det. Då kommer du inte gå av en säng. Alltså, och kolla på dem. Nej, jag tänkte bara säga det. Vi kommer inte göra det. Du ska göra det. Magnus, sa du det där? Så det var flina, ja. Va?